Det blev dags för skvaller från Sjöstaden igen. Mm-hmm. Kändisnews. Kändisnews. Och vi känner att vi behöver pigga upp folk där ute. För det är den här mörka månaden som alla deppar ihop. Jag har haft väldigt mycket ångest. Väldigt många runt oss har ångest. Men vi har hittat människor som faktiskt råder lite bot på det. Mm. De har en egen termos i gryningen, kan man säga. Ja, så kan man säga. Och Pink är en av dem som har vänt sitt mörker till något ljus, kan man säga. Hon har ju nyligen släppt singen Sober från hennes senaste platta, där Jonas Åkerlund har regisserat videon här i Sverige. I Stockholm till och med. I Stockholm, ute i skogen någonstans. Så det var väldigt kallt och de hade lite kläder på sig, har man hört. Och nu har de börjat visa bilderna ute på nätet från den. Och den har såklart väckt mycket uppmärksamhet som vanligt. Mm. Alltså Pink är grym. Och bland annat så ligger hon och hånglar med sig själv i sängen i den här videon och visar verkligen hur jobbigt det är att få såna här fyllor där man ångrar allting efteråt. Och jag känner igen mig ganska mycket i den där texten, kanske. Jag vet inte vad du pratar om. Nej, såklart, jag är min goda vän som jag inte kan spegla min ångest alls i. Vi fortsätter, vi går vidare till en annan person. Ja, det är ju vissa andra människor som kan bota sitt höstdepp, ja, med bra. Kärlekens kraft. Precis, och vem är det om inte? Fadde. The man. He's back. Ja, och nu har han ju, han hade ju den här korta romansen där han stod med den här nya modellen Sandra och posade underkläder i tidningen. Han fångar ju henne via sina fadderskämt. Mm-hmm. De mycket berömda fadderskämten. Och det kanske också var de som gjorde att de gjorde slut. Hon orkade i 2 veckor. Men han deppade inte upp för det. För vad hände? Han fann kärleken igen. I en mycket fin blondin. Ja, just det. Sveriges egen Pamela. Sigrid Ås. Mm. Som alltså är Sveriges egen Pamela. På 90-talet. På 90-talet. Och hon har flytbojarna precis som de flesta andra brudar han träffar. Och när många tyckte att det var lite väl tidigt att gå ut i tidningen och byta brudar hela tiden, så försvarar han sig med citatet: man kan inte rå på känslorna när de kommer. Och det är helt rätt vad det. Lycka till och må bra i höstmörkret. Ja, om 2 veckor kanske du hittar någon annan. Men sen har vi en annan person som också söker kärleken nu mitt under mörkret. Fast på nätet. På nätet. Och vi pratar Ola Idola Svensson. Idola. Ja. Han har ny frisyr också. Ja, lockig. Jag gillar det. Nej, nu har han klippt sig igen hos frisör Bobby. Jaha, Bobby. Nej, det var Bobby. Danny. Ja, vi har inte riktigt koll på den just idag. Men... Om vi återgår till ämnet, så har alltså Ola Idola Svensson en lockig frisyr och han söker kärleken på nätet. Han söker nämligen The One på the World Wide Web. Och The One trodde jag var en kille. Ja, alltså det är ju Neo i The Matrix. Så vi vet ju inte riktigt hur den mannen är lagd, men vi önskar honom lycka till. Han är väl öppen för allt möjligt. Ja, det hoppas jag. Ja, det brukar man vara när man söker på nätet. Ja, vi kan rekommendera singelkryss. Men nu har vi kommit så långt som till veckans flashback. Veckans flashback, min favorit. Ja, och där hittar man ju alltid väldigt bra news. Och den här tror jag är den hetaste vi någonsin haft. Ja, den här veckan så visar det sig att den mycket erkända, lite äldre radioprofilen, som är på många seriösa program, inga namn nämnda, har gått loss lite väl mycket på en hemmafest. Och på sin kropp, kan vi säga också. På sin kropp, och låtit tatuera in både hakkors och fornnordiska symboler. Snacka om fylla ångest dagen efter. Han kanske ska kolla in Pinks video sober och förstå grejen. Ja, men tydligen så har han även sökt upp någon för att ta bort dem här från sin kropp. Så att nu med ska laser det... reduction, ja. Säga. Så att vem ni än söker på, vems kropp ni än söker på, så kommer ni inte hitta det. Kanske små R som liknar de här hemska symbolerna. Som egentligen inte är så farliga, men... Ja, vi behöver inte gå in på den diskussionen nu. Men ja, vi lämnar på det här. Och det kanske var allt för ikväll. Nu ger vi oss ut i pulkabacken igen. Ja, det är så vi
få bort våran höstdepression eller vinterdepression. Mm. Mm. Kaffe och pulka. Precis. Ha det bra så länge, så återkommer vi snart med mer news från Sjöstaden.